Jo, det är så, vi har en ung man här och det är så, han, i morse så blödde han näsblod i ett streck i 3 timmar. Och sen nu ett par timmar sen, nu blöder han så här fruktansvärt mycket näsblod igen. Och han får svälja blod hela tiden och mår jättedåligt. Nej, det var han inte. Det var han inte, utan han låg liksom bara ner och väntade då på att det skulle gå över. Och när det hade gått över då så liksom fortsatte han ändå som vanligt. Men nu så har det blivit så enormt mycket värre. Och ja, han känner sig jättemedtagen och dålig. Och ja, det är en konstnär, Lars Lerin. Lars Lerin. Ja, han är född 20 april 40, eller vad heter det, 54. Ja. Det är 4 kilometer söder om Östra Ämtervik. Och det står skyltat där då Alma Lövmuseet. Då ringer vi direkt, ja. Mm. Jättefint. Mm. Tack ska du ha. Hej. Jag är inte så noga med det här med att det ska vara helt riktigt det jag gör, att det huset ska se ut som det gör, utan det är väl mer att det ska se sant ut, att det ska kännas trovärdigt det jag målar, inte att man ska kunna gå tillbaka till det motivet och jämföra med hur jag, att det stämmer liksom på det sättet. Jag målar ju skogen också, men det kanske har mest blivit kalhyggen. Jag tycker väldigt mycket om att måla björkar. Den har liksom inte en massa sån här visuellt bråte som Arne Isaksson brukar kalla sånt där som man inte har användning för. Särskilt då när det är avlövat. Björkar är ju ganska fint. Tallar tål jag inte. Nej, det har jag aldrig tyckt om. Och granskog tycker jag väldigt mycket om, men det är så jäkla svårt tycker jag. Jag har försökt många gånger med granskog. Jag har väl lyckats en del i träsnitt, men i akvarell har det blivit platt fall varje gång jag har försökt. Men att jag har inte gett upp än. Jag har väl suttit många gånger i själva skogsinteriören och försökt att laga ett skogsrum då i på pappret. Men jag hittade det där rätta. Jag trev mig fram och kommer inte rätt. Jag får nöja mig med att se på John Bauers skogar istället. Det är ofta sån rymd över ett hygge och så är det ju så fruktansvärt
vackert i all sin eländighet. Och blänket i de här meterdjupa dikena som speglar himlen. Och det är otroligt tacksamt att jobba med i akvarellteknik. Det är en stor tragedi, alltså det här skogsbruket, för att allting är ju ödelagt utav de här djupa spåren, alltså, och alla såna små kostigar och all den här omsorgen i bondeskogen, den är ju borta, och så det är ju fruktansvärt tragiskt, men att markberedning och föryngringsytor och. Men det är ju ingenting som jag kan göra åt. Jag får ju bara. Jag tycker det är intressant rent grafiskt. Det ger mig en sån väldig frihet i måleriet, för att jag behöver inte tänka på några vinklar och vrår, utan det liksom inbjuder bara till att forsa omkring med färgen och försöka styra åt rätt håll eller så som man vill, och samla ihop det på något sätt i en bild. Inte mycket utrymme kvar för måleriet. Det har liksom hamnat i bakvatten. Och för det som skrivs om och det som uppmärksammas, det är ju det här med installationer och performances, och det sker väldigt mycket spännande, men väldigt mycket som är dåligt också, som jag tycker faller väldigt platt. För mig är måleriet det som jag tycker om och som jag är intresserad av. Och det ser man väldigt lite av på gallerier och museer i dessa tider. Så att jag bryr mig inte om, jag går min väg och jag struntar i ifall jag jobbar på ett sidospår. Men jag kan liksom inte göra någonting åt det, utan jag gör det jag vill göra, så. Får bara take it or leave it. Det är klart, jag märker ju att jag hamnar ju inte på kultursidan i DN. Men det får bara vara. Det är ju för jävligt om det bara blir en teknisk uppvisning. Och det kan det väldigt gärna lätt bli med akvarell, för att det är så lätt att fixa till såna här flotta fördrivningar med vattnet och sådär. Och det kryper och det lägger sig flott där i en himmel eller så. Och det får ju liksom motarbeta, så att inte
så inte jag faller. Och då är det väldigt bra att jag kan byta teknik och gå tillbaka till olja och eller skära träsnitt och för att komma ifrån det här vattenbadet. Ja, men det går bra. Ja. Ja, det var inte så dumt med det. Hade du fel? Nej, det hade du inte. Nej. Eller, ja, det föll bort lite grann här, men det tror jag ändå är ganska så bra för så att det inte ska bli så jäkla tråkigt hela vägen. Så att jag tror jag tar den så här. Det är så skönt att slippa den här anspänningen som hela tiden är med när du målar akvarell. Det är nästan som lite själavård om jämför, för det är mer ett hantverk. Det påminner ganska mycket om akvarellen då, för jag jobbar mycket med lasyrer och låter den ena färgen täcka liksom till hälften den andra, eller liksom inte många stora språng i färg, utan ofta i rena svartvita liksom gråtoner där som, så det är, men även fast det är klart att det är ett mycket kärvare material att man ska sitta och skära, och det är ju också ganska skönt som omväxling till akvarellmålandet, för det är lite mer handfast och ja, robust, och jag tycker om när det har såna där lite oslipade knivar och järn som så att det splittrar sig och det fliser och så inte det är så väldigt slickat heller, utan ja, jag vill ha det där lite kärva. Ty ännu en helt liten tid så kommer den som ska komma, och han ska icke dröja. Natten är framskriden, dagen är nära. På den yttersta dagen ska älgarna se in i tomma hus. Ytterdörren står och gapar, det andas i radion. Snart ska värmen gå ut. Pappa, ska du gärna komma och se på det här? Jag skrev Danielshöjd den 19 juni. Växlande molnighet över grånande hus. Husen där. Övergrånande husen. Ja. Solglimtar, hav av blommande hundkex. Än så länge står boningshusen kvar och sängen för mörkret att vila i. Himlen har störtat ner i ladan och jordkällan sjunker allt djupare ner i glömskan. Grönskan. Har du strykat över det? Ja, men jag tar med dig. Friska vindas hus i träden. Legor efter älgko med kalv. Det heter lega, va? Det är någon slags, jag har en sån här väldig fascination för det här bondesamhället och slutet på den här småbruksperioden. Pappa och jag har ju varit ute i skogen och rest runt halva Värmland, och jag vet inte om jag ska kalla det för dokumentation, men ja, det har blivit nästan som en sorts gårdsinventering där jag har hittat och letat spännande miljöer som jag ville göra någonting av i bild och ord. Det är ju inget originellt egentligen. Sune Jonsson har ju gjort det i fotografi, och det var lite i hans anda som jag har jobbat med det här, fast i andra tekniker.
ska vi spela den gamla dansbanan då. Öst på skogen, bortom Brottomkärn och Allmänningmossen, norr om Gäddkärnsbråten och Kokärn, Skabbhaget och Grävlingskullen, vid Häggstövmossen, vid Klatteberget, där ligger Skräddartorp. Och där bor Elsa med sina 28 katter. Jag kände ju många människor i Sundmo äldre. Jag hälsade ju på den ena efter den andra och blev väldigt god vän med dem. I och med att jag var homosexuell, det gjorde väl att jag kände mig ganska utanför. Och då fick jag liksom någonting att hänga upp mitt liv på genom att dokumentera den här miljön i Sundmo. Nazist och kommunist och telegrafist. Vad heter det mer? Nazist och kommunist och telegrafist. Och så kommer de komma från öst och väst. De kommer från stormigt hav. De kommer och gud till dig. Så vet jag vad han heter på. Men kommer att hålla helt kust. Men nu är alla de här miljöerna borta och ändå sitter jag här och envises med de här gamla bilderna och texterna. Men alltså det är ju bara en del av det jag gör, men att det känns väldigt angeläget för mig fortfarande faktiskt. Jag tycker fortfarande jag får ut mycket av det och det är någonting som jag inte kan släppa. Hon hostar sig klar. Det finns kaffe. Jo. Vad många koppar tänker du dricka? Brukar hemsamma liten fråga. Och vad många bullar tänker du äta? Jag blir ju väldigt god vän med alla de här människorna. Det blir ju en hyllning till dem. Och till exempel den här Arvid och hans hushållerska Astrid som han hade annonserat efter då. Och som folk i bygden verkligen inte tog emot med öppna armar precis. För att hon var ju väldigt speciell och var väl mer en belastning för honom i ålderdom än en hjälp. Men han tyckte väl att det var sällskap i henne och... Det var något jag skulle ha sagt, säger han. Men det var inte det han hade tänkt säga. Och Astrid tiger, ser åt ett annat håll. Han står där en god stund och blåhåller i dörrposten. Det är inte mycket med honom. Han är snart utlevd, mätt av dagar. Gå och lägg sig, säger hon. Lägg sig och sov. Lägg sig och sov. Ta jag och sätter dit det sen då. Då kom den stora, tjocka människan då han och klev av bussen på andra sidan sjön och mitt i sommaren då i slottern och i en stor vinterkappa och filtmössa och kom gående där ner för gräsvallen där och skulle han hämta henne med båten nere vid sjölandet där och när det kom då hem och gick förbi grannen där så sa han den här elak och Sixten att nu har du fått kärring som örker trä ner hylla åt dig. Så redan där skar det sig med en gång. Så hon blir ju aldrig godkänd liksom. Och jag känner mig ju kanske lite besläktad med henne. Vi blir ju väldigt goda vänner. Och ja, hennes bizarra språk och det här. Det passar mig perfekt på något sätt. Så vi hade hemskt roligt. Och jag spelade in dem på band och... Det är väl mycket av det som jag har använt också nu när jag skriver.
Alltså det är ju 25 år sedan. Och sen så satt hon ju liksom där på nåder också. Hon hade ju inte mycket med sig. Kanske en resväska och några plastkasser. Och mycket mer hade hon väl inte när hon fick flytta därifrån heller. Då när han hade dött. Det var ju inget annat att göra för henne än att flytta till Odd servicehem då i Hagfors. Och katterna fick det avliva och det fanns liksom ingen nåd att få, utan hon blev, kunde väl ha testamenterat någonting till henne så att hon hade fått en tryggad ålderdom. Men han, trots sin religiositet, och så hade han liksom ingen tanke på vad det skulle bli av henne sen. Och det tycker jag var ganska bittert, för det var ju hela tiden orolig för också. För hon visste ju att så länge han låg där i kammaren och var halvdig och pusta och levde, så länge hade hon ju sin trygghet där i den vrån av världen. Alltså jag vill ge henne någon slags upprättelse. Jag tycker det kan vara rätt roligt för dem som, om det är någon nu som läser den här boken i Sunnemo, att det är någon som har värdesatt hennes liv. För det var det ju ingen som gjorde då. Karlavagnen rullar över himlen och Vintergatan är tänd. Och kulturnämndens ordförande ute i träskor mitt i vintern. Nattstilla hyreslängor, släckta kalla bilar. Gatan ligger tom och grå, nästan svart bakom GDG och den obemannade taxistationen. Och sista bussen har gått för länge sedan. En vinterklädd skugga sneddar över torget. Ja, husen, husen ser ju på en. Jag är ju sån här skräckfilmsfanatiker, så att jag älskar ju att se på såna här otäcka filmer. Det är väl det att jag lever så hemskt lugnt och stilla i vardagen, så att jag måste ha något sånt här som jag blir lite rädd. Så att, och sen tycker jag ju då att det är så intressant. Det här med att jag finner motiv i de här filmerna. Det är ju såna hemskt dramatiska ljussättningar i de här filmerna och såna där spöklika gavlar som jag fotograferar av och lägger dem i såna rangerox-apparater och bearbetar dem, målar. Och jag har ju inget problem med den här ondskan som är i filmerna, för att det går mig helt förbi. Jag bara ser dem som en slags underhållning för stunden. Däremot om yngre skulle råka komma in och det står någon med en sån här kniv och någon, då blir ju han helt förstörd, så han kan ju inte ta det alls. Så att, men nej, jag vet inte, jag måste vara helt avtrubbad på något sätt. För det gör mig inte ett dugg. Gud. De här soliga, fina dagarna, då tycker jag inte är så intressant. Jag går hellre ut när det är
mörkt, alltså gråväder och gärna kväll och försöker att få in en sån där dramatik, liksom en tyst dramatik i bilderna och nästan störd om det är folk som går förbi. Jag vill liksom ha den där tystnaden. Och det här hotet som ofta, ja, över samhället liksom. Och det känns ju ganska påtagligt i en sån här ort som Munkfors. Där fabriker läggs ner och det är svårt och den ena butiken efter den andra stänger och folk flyttar och det blir tomma hus. Det mesta av det jag ser så är det ju rena skiten. Men så jag glömmer ju det direkt som jag har sett det. Så jag kan ju lika gärna efter det, om ett halvår så kan jag ju se om det igen. För att då har jag glömt allting. Men det är ju i och för sig så även när jag läser böcker. Att jag kan läsa samma bok om igen ganska så snart efter. För att det är någonting med det korttidsminnet som inte är rätt. Och det kanske beror på att jag har äter så mycket lugnande tabletter och dricker sprit. Är den här otäck? Inte en aning ska jag säga. Jag ser inte film så att... Nej. Du vill ha den alltså? Jag tar den i alla fall. Okej. Okay. Undanlag. Hej Ken. Ett stycke, 30 kronor. 30, yes. Ja. Där har du, tack. En, två, en 20 tillbaka. Ja, oj, tack. Tack. Så då, lycka till oss. Ja, tack snälla du. Ha det bra. Det är väldigt svårt att säga vad som är gott och vad som är ont. Ondskan och godheten, den finns ju hela tiden. Det har vi ju inom oss allihop. Ja, det är ett helvete med himlar. Jag tror på Gud ibland. Och har lite dåligt samvete om jag är allt för jävlig. Men annars så tror jag väl inte. Jag tycker det finns så mycket både utav himmel och helvete på denna jord. Så att jag tycker det räcker. Det är ett helvete att jag inte ska bli näsblod. Axel Florin, min gamle vän som nu är död, han formulerade det väldigt fint. Jag läste om Jordanfloden i söndagsskolan. Nu sitter jag själv vid stranden och väntar på den båt som ska ta mig över till andra sidan. Jag vet inte om det finns gator av guld och änglar som flyger, om där är evig glädje. Inte räknar jag med någon ark med elefanter och noshörningar, inga fina kalas. Jag tror inte på någon gud och helvetet, det har jag aldrig tänkt på. Men lammungar har jag tyckt om jämt. Och jag skulle gärna vilja träffa mamma igen. Gud, det var så himla skönt att börja måla på de här bilderna ifrån Oslo. För jag var så jäkla trött på det här med glesbygd och HSB-hus och ensliga boningar och sånt där. Jag tänkte jag tvungen att försöka och se hur det skulle gå till om jag överhuvudtaget kunde måla någonting från en stad. Jag har ju prövat mig på det med genom att jag har tagit ifrån skräckfilmer och sånt där otäcka fasader som är. Men att sen så var det ju väldigt fint. Jag beställde en taxi och så åkte jag runt med den och fotograferade och sa till honom att han kör runt bara och så bara stannade vi där och där och så fick jag fotografera. Och då var det här neonljuset jag var ute efter. För det finns ju inte här. Och det är det som jag tycker är så himla vackert med det här svartblå mot neonet då. Ja. Och sen är ju Oslo ganska
snyggt också. Nattbok, står det ju. Ja, ja, men det är inte säkert att det är det i kartongen. Vänta, vi ser. Så tar den här. Ja, tänk om det står det på boken då. Ja, det får du se nu då. Nej, det står rätt. Gudskelov. Texten här, Lars, blir det på svenska eller på norska? Åh, Gud, jag minns inte, men att... bilderna är, de flesta är från Oslo, så att det borde ju vara på norska, men att jag tror faktiskt att det är på svenska. Ja. Men jag är himla glad för färgåtergivningen, för den är, ja, jättefint, var det. Helt precis som jag hade tänkt. Jag tycker ofta att jag vill gärna ta ut ytterligheterna i, och där försöka att se hur långt jag kan gå. Till exempel i det svarta då, att jobba så länge jag kan och jobba ner i mörker och se hur långt jag kan gå innan det slocknar totalt eller att det sotar igen. Och det har jag gjort till exempel i nattmörkret i Oslo, här ute på centrum. Och sen även interiörer då, från mörka hus och mörkertiden uppe i Lofoten då. Alla ljus blir så betydelsefulla i allt det mörka. Jag tror det är bra med kontraster i livet. Munkfors är ju på sitt sätt väldigt tungt. Medan Lofoten är ju en sån enorm expansion med turism. Och det byggs ju som aldrig förr. Och man känner ju det liksom i luften, hur det bara så framåt allting är. Och det är ju sån genomströmning av folk i Lofoten även vintertid då, med det här med torskfisket. Och det är ett äventyr. Hela Lofoten lever ju upp då. Så under den tiden ser vi till att vi är hemma där i Lofoten. För det vill vi vara med på. Och då behöver ju Henrik hjälp också. Jag har ju bott med yngre nu i 12 år. Så jag har ju börjat bli lite inne i det här med Norge.
folk i Värmland är ju väldigt, enligt myten, väldigt öppna och glada folk. Och där finns det väl kanske en släktskap med Lofoten, för det är också väldigt, har ett väldigt gott humör och humor. Och så det är, jag känner mig väldigt hemma där. Och i och med att mamma kommer från Bohuslän så är jag, känner jag mig väldigt bekant eller besläktad med det. Det är ju kust som kust. Helt håll här nu och då måste jag liksom försöka och se inte det börja krypa här nu i akvarellfärgen är ju så himla jobbig för att den gör som den vill. Det går inte an att styra helt och hållet. Ja, gud, jag förstår, Yngve, jag håller på med den här interiören här nere från fiskebruksinteriören då. Men att jag vet inte hur fan jag ska göra med att jag får lyse utanför det här och sen att... Jag har ju satt tejp på det här nu då, så att... Men vad tycker du att jag ska göra? Ska jag lägga på mer värme där ute eller... Eller ska jag lägga ner det här med mer i... Jag tror nästan får du gå ner mörka här. Ja. Eller så får du gå ner mörka här. Ja. Så måste du förstärka det du ser. Att det blir varmare i ett fält. Enten i detta fält eller i det fältet. Mm. Tror du? Jag ska ta och lägga ner den på den sidan då kanske. Att jag lägger ner den i väggen här. Ska jag lägga ner den också tycker du? Ja, det tror jag. Lite mörskare. Ja. Gull. Tack snälla. Tack. Jag kan inte tänka mig någon som kan vara så gudomlig och leva med som Yngve. Sen tycker jag det är en väldigt fördel också att vi har samma yrke och vi förstår vad de väldigt bär och kan gå. Vi jobbar ju lite grann i skift, för Yngve håller ju på långt in på nätterna och jag är väl mer sån här på förmiddagen och mitt på dagen. Men ändå har vi ett väldigt stort utbyte utav varandra i och med att vi kan se på varandras grejer och kritisera varandra. Men Yngve är allt för snäll när han ser på mina saker, men jag hör ändå på tonfallet om det är någonting som inte är bra. Lars är ju min livskamrat och han är kollega. Och det vi gör liksom i vardagen och i livet är att vi snackar ju väldigt mycket om med varandra om de ting som vi jobbar med och brukar varandra som kritiker och uppmuntrar varandra också. Det är nog jag lite mer elak mot honom. Det är ju bra att kunna nötas liksom i jobbet. Vi reser mycket ihop och vi har i grund samma uppfattning, påfallande samma uppfattning om det vi ser på utställningar och sånt där. Vi gör väldigt många ting sånt i förhållande till att se andras utställningar, konsumerar väldigt mycket konst hela tiden. Och det är ju det, maleriet är ju på en måte något som vi liksom bränner för och älskar väldigt sånt djupt bägge då. Och är väldigt upptatt av. Här är strukturen av mörka här. Det är ett språk och den måten att leva på som vi bägge gör väldigt intensivt samman.
Men utgangspunktet er jo selvfølgelig den store kjærligheten vi har til hverandre som mennesker. Og så er det veldig mange andre ting som på en måte klaffer også. Ja. Jag ska gå in till Ibsen. Ja, Ibsen är ju jättefördig. Men sen är det ju inte så lätt att för Yngve heller att leva ihop med en som är så jobbig som jag. För det här med en som är alkoholist är ju väldigt lynnig och humör har ju väldigt mycket humörsvängningar och så att... ...till frisk bris, skya och uppehållsvär ut på kvällen, regn som snö i fjället. Salten, Lofoten, Ofoten och Høyfjell, Ofotbanen, skiftende bris, skiftende skydekke, enkelte snøbygger i yttre strøk, is, frisk på kysten, snø. Vesterålen er dron, skiftende bris, skiftende skydekke, enkelte snøbygger fra søndag kveld, øst i frisk is. Kyrkogård vid havet. Mejs med tillfrosten sammanklappade vingar. Stillheten flör genom minnets snö. Yngve, han kom ju ifrån yttersidan Lofoten. Åtminstone större delen av släkten har han ju där ute. Och bland annat hans tre tanter, mostrarna Eli och Rut och Hansine, som vi ofta brukar åka ut och hälsa på, för att det är så härligt att få någon slags annan, ett annat perspektiv till tillvaron genom att den åker dit ut och slipper och tänka på det här med den här förbanskade kunsten hela tiden. Åke forteller det sant. Så du båten i dypet försvant, så skall vi det aldrig få se dem igen, de tappre och trofaste män. Det är flera vers på honom. Jag satt på den här nu då. Hur många år är det du har varit städig? Som du har städat på skolan? 26. 26 år? Ja. Gud, och i alla väder? Så cyklade jag i all slags väder. Och det var cykel eller spark. Och det kunde vara gånga, så det var så dåligt väder att det var många gånger tänkt på törre att gå ifrån Hasselsand där, så sista huset. Ja, på vintern? Ja, det är det fan här. Men så var det rätt lys på andra sidan. Hansine är ju en sån otroligt stark människa som är helt suverän. Ja, vi har fått en väldig kontakt med henne. Det känns som det skulle vara en tvillingsjäl till oss. Och hon berättar ju riktiga röverhistorier, fast hon vet att jag är sanna ifrån kriget. Och jag håller på och skriver en bok om hennes liv också, byggt på intervjuer. Ja, sånt där kan jag bara inte låta bli. Det var så dåligt väder att det var många gånger tänkt på törr. Jag märker att när jag skriver så får jag väldigt mycket ut av norskan. För det är ett så färgrikt språk och de använder ju andra ordvändningar och metaforer och liksom, som jag faktiskt inte direkt behöver översätta till svenska, utan som jag, eller jag försvenskar en del ord och som jag tycker ger texten lite mer spänst. De dagar jag varit sjuk kan jag räkna på en hand. Det var kallt många gånger, storm och överfall av snö. Det jag inte kunnat måla, det har jag istället försökt att skriva ner. Även om det är lite dålig svenska ibland, så får jag väl stå för det. Och jag har ju ingen korrekturläsare, jag ger ut böckerna på eget förlag.
Men jag känner mig ganska osäker. Och ibland har jag till och med skrivit så oläsligt i böckerna så att det inte... Jag tänkte att felen inte skulle märkas så bra. Vi har ju alltid sagt att vi tyckte vi var väldigt heldiga som träffade varandra. För vi visste ju den fysiska kärleken eller begär eller sådana ting, en ting. Men det att vi hade så många likhetspunkter i förhåll till vad vi var intresserade i innanför de språken vi jobbade med. Alltså bildspråket, vad vi var intresserade i, vad vi var upptatt av. Kan vi likte, kan vi icke likte. Vad slags bildvärden vi arbetar med och går in i och är fascinerad av. Vi har väldigt mycket fälles där. Vi reser ju väldigt mycket i det nordnorska landskapet och är väldigt upptatt av landskapet, husen, bebyggelsen, alltså stämning, väldigt mycket sådana saker som handlar om det här som är förlatt alltså. Att det bara sporan av människan står tillbaka. Det är en sån otrolig sån sensibilitet som han har som person som spelar sig i bilden. Och det är ett allvar och det är en sorg och det är en glädje. Han det är ett eller annat med att han klarar att förena de tingen i det han arbetar med, syns jag. Det är något med att vara liksom lyhörd och ha öga för det som inte är synligt på en måte. Det är inne på bruket här då. Det på bruket, ja. Och sen är det här också, det är sån där spegling, för det är så himla flotta speglingar. Men ut på det här bruket där. Mm. Men att nu ser det ju inte riktigt ut så idag då, men att en har ju sin konstnärliga frihet som... Ja, just. Så det är lite... Jag vet inte om ni känner igen en del kanske. Det här är Skarvik. Thank you.
Jag vet ju att jag har varit homosexuell ända sedan jag var 2-3 år. Så det har aldrig varit någonting, aldrig några problem för min del. Men det var ju det att mamma läste ju i sån här blad att de måste ju liksom försöka att få in pojkar in på fotboll och pojksaker så att den inte lekte med flickor istället för och det försökte jag ju då med att men att jag orkar ju inte med och jag tyckte det var så jävla tråkigt att spela fotboll så att jag var med och nej jag lekte med jäntor då i klassen istället och bolla mot väggar och hoppa hopprep och sånt där. Men jag var alltid mån om att vara på baksidan utav skolan. För så att inte mamma och pappa skulle kunna komma med bilen och se att jag lekte med flickor. Och sen hade jag ju en kamrat som var 2 år yngre än mig. Som heter Kai och vi hade väldigt roligt tillsammans och han hade väl samma läggning som mig men att det handlade ingenting om sexualitet eller så utan bara det att vi kände oss besläktade och vi hade väldigt roligt tillsammans och jag skrev tror jag tyckte så hemskt mycket om honom. Så jag skrev ett kärleksbrev. Och det där fick mamma och pappa tag i. Och pappa kom en dag på en lunchrast på skolan och visade mig den där lappen. Och Lars, vad menar du med den här lappen här? Och jag tänkte, herregud, vad... Och det var liksom någonting som var ett ont, någonting straffbart eller någonting i alla fall. Så att både hans föräldrar och mina föräldrar satte stopp för den där vänskapen. Och sen så gick det några år, vi fick ju avsluta det där. Och sen så tog han en båt och rodde ut på visten och dränkte sig. Och jag har liksom alltid haft det här med mig genom hela livet att jag tänkt så om inte jag kunde ha hjälpt dem på något sätt. För att jag har ju ändå klarat mig. Men det, jag bär ju med mig det här hela livet. Och han är död, men att jag har levt vidare och lyckas med att måla och haft min försörjning på det. Jag tycker det är så himla synd att han skulle behöva dö. Men att det var ju så på den tiden, i början utav 60-talet, att jag kan ju inte skylla på mamma och pappa heller. Utan det är ju så att jag förstår att de inte visste vad de skulle göra. För att homosexualitet, det var ju en sak som var så fruktansvärt hemskt. Så jag förstår att de var livrädda för att det skulle bli det.
Då trodde de att de kunde ändra på det genom uppfostrande. Men jag är ju född som. Coca-Cola. Anders et Hennessy's, yeah.